Saucony släpper nu version 12 av den väldigt populära Kinvara. Det här är en sko som väger 213 gram i herr och 184 i dam och har 4 mm häl till tådropp. Mellansulehöjden är 28,5 mm i hälen och 24,5 i framfoten. Ovandelen är ganska tunn och blivit lite tunnare än den tidigare modellen. Och även plösen som är elastisk, det var den även i den förra versionen, men den har blivit lite tunnare just för att smita åt bättre, få lite racigare känsla. Även hälkappan har ett lite mindre vaddering, men väldigt skön, mjuk, bra passform. Precis som föregångarna så har den samma material i mellansulan. Man kallar det för Power Run Plus, det som är närmast foten, och Power Run i själva mellansulan. Det som däremot skiljer är själva formen på geometrin på hur man har byggt sulan. Och det gör att skon känns lite mjukare och följsammare och därigenom lite snabbare. Just Kinvara har ju länge varit en väldigt omtyckt sko för både distansträning och snabba pass. Och med den här nya uppdateringen, då den har blivit ännu lite racigare, så är det ett väldigt bra alternativ om man exempelvis springer i en modell med en kolfiberplatta där du har en liten annan känsla. Kanske inte får den där markkontakten och så. Just det här är väldigt skönt att byta om till en sko där man kommer nära marken och den känns racig men ändå mjuk. Och just så kan ni själva poängtera att det här är en väldigt bra sko för löpskoning och sådana övningar.